har gått lite sådär för mig hittills i turneringen. Jag har inte riktigt fått till mina passningar eller mina skott. Men i den här matchen så tyckte jag att jag växte in mer och mer och att jag vågade ta för mig lite mer. Och jag tror att det var därför som jag kanske syntes lite mer i den här matchen än vad jag gjort tidigare. Det är jätteskönt att kvittera nu med de här tjejerna och det är alltid lätt att göra mål när man får så bra passningar från sina kompisar.